välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Jag befinner mig inne i Göteborgs, vad säger man, station här. Jag ska snart vidare till Halmstad. Stopp. Det är viktiga nyheter nu som kommer. 22 juli till 29 juli kommer man ju kunna få Pikachu i stråhatt. Det är ju en viktig nyhet, eller hur? Och sen har vi ju som sagt, jag glömde ju dra in hur många Entei jag fick. Jag fick 20 Entei. Vi tar en titt bara. Vad vi har på grejer som dyker upp. Om det kan vara något intressant. Reward här. Jag gick nästan 50, 42,6. Rare Candy, det här brukar ha lite nya rewards. Jag har inte riktigt tid att kolla, vi ska shiny checka allting här. Krabby, nope. Vi snabbkastar dem och vi får dem. Cast form trycker vi bara bort. Och sista, Geodude, tyvärr. Gått väldigt hög, vi kan prova att snabbfånga den. Vi kan se om vi kan snurra på gymmet, om det är ett nytt gym. Sen ska jag gå på mitt tåg för att ta mig till Halmstad. Okej, hade det redan. Okej, ja, men så ser det ut här på stationen. Där, ja. Då är vi i Halmstad. Då är vi alltså framme i Halmstad egentligen. Vi ska ta en liten check här. Det är en eventuell shine check här. Det hade varit nice om en Alolan Geodude skulle vilja bli min någon gång, men icke. Vi har en Surskit. Nu är det någon som tittar här. Surskit här, ska vi se. Se om vi kanske får den, förhoppningsvis. Spelar inte så mycket roll. Vi har en Slaking som vi skulle kunna ta ner väldigt, väldigt enkelt. Jag har lust att bara visa lite snabbt här, vi ska se. Nu får upp min 299 med champ, bara kan visa på videor en gång bara hur snabbt en liksom 3638 slacking kan förlora mot en med champ i nästan då 3000 med counter och dynamic punch. Kolla, nu kommer jag fortsätta med dynamic punchen och nu är det redan över halvlivet. Dock ska det slackingen mig ganska hårt, men nu är slackingen redan död liksom på ingen tid alls. Ja, nu är vi inne här i Halmstad City. Och vi får se om vi ses här igen, för då kommer det ha hänt någonting roligt i Pokémon-världen. Så då har vi kommit till ett stort, stort varuhus här. Vi har lämnat Haverdal och vi är just nu i... Jag vet inte om ni ser, men vi ska ta och checka lite Pokémon här. Oj, oj, det är hur många som helst ju. Hur många som helst. Vill jag snabbt som möjligt backa ur. Det är Eevees. Hur många check som helst, helt sjukt. Och nu ska vi in här också, det... Fortfarande ingen. Nej, bort för dig. Vi har ju en Caterpie också. Ska vi se. Kom igen, kom igen. Nej. Oj, du ska åka hiss också. Ja, ni kanske vet vilket varuhus vi är på väg mot. Ett stort, stort varuhus. Där man kan köpa allt förutom skor. Får vi en Ivy där? Förhoppningsvis. Det var jättekluster här alltså. Försvann GPSen då.
Vi ska hitåt. Castform. Ingen GPS. Jo, vi ska vidare neråt. Vi ska vidare neråt. Oh, hoppa ner. Vi har ju uppgraderat sina Pokémon nu. Jag hoppas att vi skulle få vara ute nu, för nu hör ni bara att det ekar här i min röst. Vi ser Finjon. Ska jag springa upp trappan? Okej, jag springer upp trappan. Vi går ner. Finjon är ju riktigt sällsynt för mig i alla fall. Enligt Mystic Seven så är den ju inte det. Så här, nu ska vi ner. Så har den åkt. Nej. Klassiskt sne straight throw. Kom igen då. Så. 554, det är ändå riktigt högt. Och Kendo har ju haft sen ett tag sedan. Really strong. Nice. Okej, då har vi kommit en bit då. Se om vi... Ja, jag får se. Men skriv i kommentaren om ni vet vad jag är. Innan ni får se det vill säga. Oh! Det är jätte... Alltså allt det här som ni ser är parkeringar. Allt är parkeringar. Det är så många checkar. Jag bara kastar och så snabbar jag bort dem med snabbfångsttricket bara för att det är inget som jag vill ha egentligen och jag rent tekniskt borde få det mesta. Det här kan vi få en shiny då? Där var riktigt, den här kommer jag nog inte få på snabbsättet. Har vi en hög Probopass? Probopass är väldigt svårfångad. Nosepass också. Ja, Nosepass. Zigzagoon. Och... Ja, nu är det slut på klastret. Vi befinner oss i Ullared såklart, eller hur? Det måste ni ha gissat. Det kan ni också skriva i kommentaren om ni har varit i Ullared. Nu ska vi gå in och shoppa. Nu är vi inne i Halmstad. Vi är inne i City här och har hittat en Armored Mewtwo. Så vi ska försöka ta ner den här och det kommer att gå. Vi är ungefär 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 personer, 11 personer är det här. Så nu går vi in och tar ner den. Då är det dags. Vi fick tre nya vänner här nu då egentligen. 6 Rare Candy. 1756. 1775. Vi hoppas på en över 18 nu så kan vi få en i Halmstad. Jag fick den här raid-laggen nu så den kommer antagligen synas här nu. 17 bollar och den är 1758. Gratulerar. Troligen det lägsta över 1740 man kan få i det här. Se, vi kan ta ett kast får ni se här så vi ser. Excellent! Ja, handblocka. Ja. Nej, vi fick den inte på första bollen. Nu ska vi se om jag kan få den här. Vad händer nu då, Mikael? Vad händer nu? Nu är det ju vanligt. Ja, nu trycker du bort den där. Vi ska kolla i vet bara. Really strong, bort. Och sen kommer det... Nej. Jo, laggen är kvar. Ja, man kan göra någonting där. Ja, man kan köra. Men nu ser det som sagt att nu är det här kvar. Så nu måste jag alltså, om ni får så här, då måste man bara starta om appen så kommer det att komma tillbaka. Det är dags för ett special trade. Vi har missat att göra en massa special trade här när vi har äntligen, när vi är tillsammans nu på i landstället. Men nu ska vi köra en Rayquaza mot en Palkia. Jag gjorde ju aldrig Palkia raids. Jo, det gjorde jag. Det var Dialga jag aldrig gjorde. Palkia, jag gjorde 6 Palkia raids och fick bara jättedåliga. Så det är bra att passa på med Mikael som har gjort några mer än mig så vi kan trada. Hoppas vi får en lucky. Ingen lucky.
lucky men Lightning åker really strong. Ja, det är ändå helt okej i det. 7-day streak. Man kan alltså få Groudon, Kyogre, Latias och Latios. Jag tror på en Kyogre. Hoppas på Shiny. Jag tror på en Groudon. Åh, Mikael hade rätt. Det var ju också en box som jag redan faktiskt har öppnat. Det var också en Kyogre, så det blir lite roligt. Ni kan få se ett kast här. Se om jag kan få den med Straight throw och Pineapple Berry. Det här är typ bland de sämsta kasten man kan göra i hela spelet. Så det är ganska nice om jag får den. Nej! Så allihopa, nu är det dags för mig att sova. Och det innebär att vi avslutar det här avsnittet här i Haverdal Halmstad. Det här var alltså del 1 av 2 delar. Del 2 kommer ju såklart efter det här avsnittet. Om ni gillar det här, lämna jättegärna en like, skulle betyda jättemycket för mig. Skriv en kommentar också vad ni tyckte om avsnittet. Och jag vill verkligen, verkligen tacka för 2600 prenumeranter har vi äntligen. Vi är över det, vi är 2605 prenumeranter just nu när jag filmar det här avsnittet. Så det är alltså verkligen, verkligen jättetack för det. Det är så kul att det har kommit så många nya som kollar på den här kanalen. Och om du är ny nu och tittar, gå in och prenumerera. Så jag vill jättegärna säga, följ gärna min Instagram, Johans Pokémon Go. Det är Johans_Pokémon_Go på Instagram. Så kan ni följa den, och där får ni liksom reda på när jag kommer släppa avsnitt, eller liksom ni får reda på när en ny video är på gång och händer, och lite så här småklipp här där försöker jag lägga upp grejer. Så följ gärna min Instagram. Nu får ni ha det så himla bra. Nu är det dags att gå och sova. Vi ses i en ny video. Ni är bäst. Glöm aldrig det. Ha det så himla bra nu. Så gott. I nästa avsnitt. Till här första gången och kolla vad vi har för Pokémon. Det kommer läggas längst ner så måste få...